Vad kan det här bli? Robin Selin. Ja, Eklund är där. Här kommer Selin på nytt. Rajalaxo. Rajalaxo i mål! Rajalaxo i mål. Vad gör Albåge? Vad gör Albåge? Han tar ett steg inåt. Rajalaxo trycker in kvitteringen. Mitt i att det såg ut att vara så blommande bra för IFK Göteborg så trycker Rajalaxo av ett riktigt bra skott. Men håll koll på John Albåge. Två steg åt sidan för att chansa på ett inlägg som han tror att det ska bli. Men det blir inget inlägg, det blir ett skott och helt plötsligt avslöjas han ju väldigt mycket. Ett lite klent skott där, det hade han nog grejat ändå. Men det är riktigt bra tryck på det där och då kan han inte hålla emot. Så Rajalaxo gör det bra, Albåge.